Tandosaurus lär sig borsta tänderna. I den lilla staden Munsby fick alla tidigt lära sig att borsta tänderna. Två minuter på morgonen och två minuter på kvällen. Varje dag, året om. Det visste alla. Men det var en som, trots att hon bodde i Munsby, inte riktigt förstått hur man skulle borsta tänderna, eller var man skulle borsta. Hennes namn var Tandosaurus. Tandosaurus tyckte att tandborstning var en konstig grej. Men hennes föräldrar sa att borstar du inte tänderna så kommer tandtrollen och då kan du få väldigt ont i tänderna. Så Tandosaurus lovade att försöka. För ont i tänderna, det ville hon inte ha. Det är dock inte så lätt när man inte vet var tänderna sitter. Är det kanske taggarna på min rygg? tänkte hon. Stackars Tandosaurus hade verkligen ingen aning och kände att hon behövde hjälp. Då ringde hennes föräldrar till Herr Floris, Lilla Munsbys expert inom tandborsteri, för att lära Tandosaurus hur man gör för att händerna ska hållas rena och inte få några hål. Herr Floris knackade på oss familjen som välkomnade honom in i sitt hem. Därefter gick han och Tandosaurus till badrummet för att börja lektionen. När de ställde sig framför spegeln frågade Herr Floris om Tandosaurus kunde visa hur hon brukade borsta sina tänder. Sagt och gjort. Tandosaurus tog fram sin tandborste böjde därefter armen bakåt och började borsta sina taggar på ryggen. Nej, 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 skrattade Floris. Det där det är inte dina tänder. Tänderna sitter i din mun. upp så ska du se. Tandosaurus gapade stort och såg att hennes mun var full av små tänder. Jaha, hoppsan, skrattade Tandosaurus- för att sedan fråga herr Floris om han kunde berätta för henne hur man använde tandborsten inne i munnen. Herr Floris berättade då för Tandosaurus- att man ska borsta tänderna noggrant två gånger om dagen. På morgonen innan man går till förskolan och på kvällen innan man går och lägger sig. Det är också bra att flossa, både morgon och kväll innan tandborstning, förklarade han. Detta är när man använder en tunn tråd och drar den mellan tänderna för att få ut matrester som kanske har fastnat där. Herr Floris visade först på sig själv och sen fick tandrosaurus också prova på sina tänder. Efter att hon hade flossat var det dags för tandborstning. Herr Floris berättade att det är bra att använda tandkräm med fluor, vilket lättare håller tänderna starka och tandtrollen borta. Tandosaurus klämde ut en klick tandkräm på tandborsten och började sen med herr Floris vägledning att borsta fram och tillbaka både uppe och nere i munnen. När hon hade borstat i två minuter sa herr Floris att Tandosaurus kunde spotta ut all tandkräm i handfatet och torka munnen. Se, det där var ju inte så svårt. Jag tror att du kommer att klara det jättebra. Men för att vara på säkra sidan så är det nog bra om någon av dina föräldrar är med när du borstar tänderna. Om det skulle vara så att du inte når längst bak i munnen, sa herr Florius. Innan han tackade för sig önskade Tandosaurus lycka till och lämnade familjens hus. Från den dagen visste Tandosaurus hur man borstade tänderna och var inte ett dugg orolig för att få besök av tandtrollen. För nu visste hon precis hur man skulle hålla alla tandtroll borta från både henne och alla andra i Lilla Munsby samhälle.